Grattis till hederspriset. Tackar så mycket. Det var en fantastisk sak. När jag fick reda på det trodde jag inte det var sant. Och sen får den idag, det var verkligen stort. Varför trodde du inte det var sant? Nej, jag tycker inte själv att jag gjort så mycket inom fotbollen. Jag visste att jag spelat fotboll, men jag har inte gjort något speciellt inom fotbollen. Hur menar du då? Det har du väl. Spela fotboll är en sak. Sen så har jag inte gjort, inte varit. Jag har inte varit ordförande eller varit inne i klubbarna. Jag har ju varit helt och hållet utanför fotbollen i så många år. Och därför är det, tycker jag, fantastiskt att bli ihågkommen. Men du har ju en lång och väldigt framgångsrik karriär bakom dig. När du tänker tillbaka, vilka tycker du själv är höjdpunkterna? Ja, höjdpunkterna i min fotboll, mitt fotbollsliv, det är ju VM 58 och de olika kupperna som jag har varit med och vunnit, plus Europacupen, och sen har jag varit med och vinna världskuppen. Det är såna här saker som det sitter inne i märgen egentligen, så att man glömmer aldrig bort det, men samtidigt så är det, ja, det är en, är man fotbollsspelare så tycker man inte det är så konstigt att man vinner, men att det ska bli så långvarigt efteråt tycker jag har varit konstigt.